kom mina solbrillor med. Så. Cool brutta. Mm. Vad trevligt detta. Näsa, vad det är. Vad sa du? Det var trevligt detta, sa jag. Vad trevligt detta. Så här kan du sitta och bara rakt upp i nosen på mig hela tiden. Gud, men det var verkligen ett ljust vin. Ja. Eller hur? Ett stycke. Är det verkligen vin, tänkte jag. Det är vatten. Det är spätt vatten. Vatten och vatten.